kommer ju vara fett jobbigt att lyssna på det där om och om och om igen, alltså. Om och om om. Jag tycker ju att... Skit i köp, man kör. Nej, vänta! Ja! Nej. Nej, inte en chans. En sjua very hard albino. Vilket djur. Vilket djur. Vilken art. Vattenbefull. Ja, jag har ju suttit och passat den här sjön, för nu ska hon komma. Det beror på hur långt hon sprang iväg. Va? Här ligger den. Jo, nog fan är det en albino. Alltså jag kan inte låta bli att jaga axishjortar, för de är ju så himla fina. Nu är de ju finare hon än någonsin. Men fan vad ful den är. Här, Per. Oh, men fucktard. Shit, vilken stor buffel. Gud. Det här är fan ett jakttorn. Vad ska jag ha det till? Jag springer. Jag springer fortfarande. Jag dog. Nu sprang jag då. Hallå. Nu kom du in i samma part igen. Ja, vad roligt. Jag tror att hon kände sig jävligt kränkt nu. Det är jävligt oviktig. Ja. 6 veckor på en månad. Jag skulle fortfarande vilja veta hur han räknar det. Ja, men han förklarade ju för oss. Ja, men du får ju tänka mellan 0 till 30. Ja. Och sen räknar man bara däremellan. Så först tar du ju till 7. Ja, det är 1. Mm. Sen 2. Sen 3. Sen 4. Ja, men 5 då. Och sen bara, nej men nej, jag vet inte. Är det sånt där man kallar för att man har otur när man tänker? Ja, jag tror nog fan det. Ja, jag hade faktiskt planer på att göra livet surt för dig. Mm. Du har väl lite material på han? Ja. Och där har vi ens... någon av er ska ju få äta upp det att ni håller på att retas med mig. Där över huskullen, eller över kullen där borta, där sprang den fet, med feta jävla horn. Jaha, jag trodde du pratade med oss. Det var det jag gjorde. Men vi ska fan med få käka upp det där. Fy fan alltså, för det måste varit en Maimund. Potentiell. Ja, men jag kallar det för Maimund, så kan det vara en mythical look. Det var jätte fan. Men det var jävla vad stor den var. Som flickan sa. Det står. Ja. Tills hon hittade den. 9 legendary. Ja, oh, hjärtskott. Det är diamond potentiell, Andreas. Ja, jag säger ju det. Men var det någon som lyssnade på mig? Nej, det var jag inte. Du sa ju det. Nej, jävla get. Jävla get. Jag sköt den och så kommer det en buffel på mig. Nu fuckar jag ju skottet för att du kom, din jävel. Chill på någon buffel. Ja, jag har ett inspelat så du kan få se själv att det var buffeln som sappade för mig. Ja. Har du inspelat när de kommer på dig? Men då tar vi reda på det här. Jag tror att han spelar på data. Ja, då går det ju inte. Hur kan du tro det? Har han skrivit det redan? Nej, men om man tittar på bilden han skriver har där så är det downloadable content. Mm, om man tittar på bilden också så har han en mus. Det har han.
En muspekare. Men den bilden är borta. Ja men du Anton, den det, är ju tur, det är ju tur att du lägger märke till en detalj och att jag lägger märke till en annan detalj. Det var ju faktiskt lite kul. Det gick inte riktigt som jag... Lappinkult där, han sitter och dricker. Happy farm. Kan vi inte göra en ölsort som heter Lapamutta istället? Säkert någon som blir jätteglad då. Feministerna blir arga. De och 5G-nissarna. Så ska vi ha en indian som bild på burken. Och ja, du. Ja, det är många djur som är diamond-potentiella. Det, ja, det tycker jag är väldigt generöst. En annan bana ska man ju kunna skjuta på allt som rör sig, så ska allt ha varit diamond ungefär. Nu är det någon mer som har skrivit här. Hon reagerar kraftigt på att jag har fått mitt PlayStation 5 redan. Asså. Med en snopen gubbe. Nu kommer hon bara köra 180 hem för att kolla om hon är ute på stan, så kommer hon köra 180 hela vägen hem. Andreas tillhör ju en av de här lite större människorna. Han är ju på väg att bli internationellt känd då, så då måste han ju börja lära sig engelska. Om du ska tjocka släppa för lära han engelska. Och Tjocke Sleffe är ju inte jättegammal. Nej. Hur gammal är Tjocke Sleffe? Anton? Om du smyger fram till mig så ska det stå ett rådjur här som står ganska så fint. Ja, jag är typ på andra sidan sjön. Aha. Det är andra, tredje gången här nu som det bara laggar till ganska rejält. Du tycker det laggar hela tiden. Du tycker det? Vad bra, då är det inte bara mig. Oh my god! De fällde och där, men jag tror jag missar det. Den här var faktiskt inte diamond potential. Är inte alla dina djur det? Tyvärr inte. Vadå diamond potentiella? Ja. Det kan man nästan tro. Men varför jag har turen när jag spelar? Det är inte så många av dem som du säger som är det sen i slutändan. Ja, det måste ju vara tur, för det kan inte vara skicklighet. Nej. Rave in the grave. Jag lyssnar på den, Andreas. Ja, men det är sån där jävla modern skit som inte jag lyssnar på. Vem kan segla för utan vind? En är modern. Det sa till mig igår, det vet jag inte riktigt hur han fick ihop det. Vem kan segla för vinden? Det går ju om man vill. Ja, det är samma sak. Du gamla, du fria. Du höga jord. Nu är du elak. Jag ska unfriend dig. Jag är sarkastisk. Hej då. Jag lovar dig, jag ska ta upp som kompis nu. Du ska spela in Evas röst och skicka in den till, ja vad heter det? Skicka in den till Sony. Ja. Ring så spelar vi. Ja. Nu kommer jag ju inte... Nu gamla det fria. Fjälliga nord.
Ja, ah, det var lite roligt. Åh, har du hört den här, Andreas? Sköna Amai, välkommen! Vad sa du? Nej, förlåt. Okej. Fan, nu blir jag snart arg på det här på riktigt. Nu går jag till inventory igen. Lures, wildboard. Skämtar du eller? Fick du det? Skämtar du? Nej, jag skämtar inte. Du är gul. Eller okej, okay, jag kan säga att jag kanske skämtar för det är en diamond potentiell. Kommer detta ja, vara? Men när det är en femma så kan det ju faktiskt vara en diamond potentiell på riktigt. Jag skulle gärna vilja se den. Du, Erik? Man måste skjuta med en båge. JAS 39 Gripen. Tror du att Andreas är säker på någonting? Vad sa du nu? Eva har någonting hon ska fråga dig. Jaha. Är du beredd nu, Erik? Drop det the bomb. Det vet jag inte, men jag gör. Tror du att Andreas är säker på någonting? Ja, någonting är han säkert säker på. Ja. Ja, och då har Eva ännu en till fråga till dig. Ja. Aha. Hur många bultar finns det i Ölandsbron? 3. Nej, men hon har en seriös fråga till dig. Jaha. Jaha. Känner jag med. Seriös. Ja. Men kom igen nu då, Eva. Då undrar jag spontant vad det är för fråga. Ja, det undrar jag också om det är någonting som är seriöst. Ja, men kom igen nu då. Det gör ingenting om det är en oseriös fråga, Eva. Okej. Okay. Hur många människor byggde Ölandsbron? Ja, det vet jag ju för sig inte. Nej, men det Eva undrar är om vi har gjort det där med grottmålningarna efter uppdateringen. Det har vi ju inte gjort. Nej, gjorde vi den då? Nej, precis. Det gjorde vi innan uppdateringen. Det var jävligt smart. Fan vad skarpt det. Det var innan. Jag ville minnas att det var efteråt. Ja, jag är ju inte lika dum i huvudet som jag kanske kan se ut att vara. Jag är inte lika dum i huvudet som Anton helt inte lika dum i huvudet som Andreas ser ut att vara. Precis. Vilken fin laserkodo. Vilken fin piebald axis diamond. Vilken fin puma. Albino blå, level 15. Just albino blå, alltså. Blå, nu får du utveckla. Ja, men den är lite så här shiny som Pokémons brukar vara. Ja. Ja, shiny Magikarp. Ja. Tänker lite grann som finska flaggan, den är både vit och blå. Ja. Det är en finsk puma. Ja. Nu var du rolig, Eva. Plötsligt händer det. Vad på diamond som du är? Vad sa du? Nu är det så där att man bara hör halva meningen igen. Jag sa att jag inte lika kåt på diamond som du är. Jaha, nu hörde jag hela meningen. Du är nog inte lika kåt på att spela det spelet som Andreas är heller. Nej, inte speciellt när de aldrig lyckas slag det. Du är nog inte lika kåt på Lisa heller.
Nu fick Eva till det. Det vet vi ju för sig inte. Det har vi ju ingen aning om egentligen. Nej, men... Jag har ju dragit förutfattande slutsatser. Men vet, hon kanske har en karl som är helt slutkörd. Ja, det vet inte du. Nej, det vet inte jag. Vem vet inte du? Vem vet inte jag? Vi vet ingenting nu, vi vet ingenting idag. Vem vet inte du? Vem vet inte du? Ja, hörni, jag kommer just. Du är ensam. Jag förstod för jag var ensam. Det är nog den, Andreas. Ja, förmodligen. Va? Blir det kvällen ungefär? Ja, det har det varit länge. Har du en till som har frågat om han vill spela på... Men han har vill spela på PS4, han. Bobbe Jakobsson. Vad säger ni? Ska vi kolla vad han är för en, eller? Ja, vad roligt. Precis lagom jag hittade svår blå skärm.